Okej gör ni. okej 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 Det är dags, det är dags Vi ska kolla på min första Fortnite-video mm. Hej på er välkomna till min Youtube-kanal! Ja, det är faktiskt så att idag ska vi titta på min allra första Fortnite-video Jag tror inte det är första gången jag spelade spelet Men det är min första video som vi ska titta på Jag har den här bakom mig, jag har aldrig gjort någon sån här video förut, så ni får jättegärna skriva en kommentar om vad ni egentligen tycker, så sätter vi igång på en gång. Ni hör va? Ja det gör ni. Jag vet inte vad som kommer att hända här. Hej på er och välkomna till... Ja, jag har ingen skägg, fan vad konstigt det ser tidigare. Nej vad illa, kolla. Nu är mistake number one, jag har placerat jag min facecam över om jag fattade, Över, vad heter det, kartan, minimappen Och oh, jävlar vad konstigt spel ser ut! Jävlar vad, alltså typ suddigt, kartan är när man hoppar Det är inte som nu längre va? Det är free to play, ja det är klart det är, det vet alla, du behöver inte berätta det! Eh, videon är ganska exakt, eh, inte exakt, den är 17 januari den är så den är inte riktigt ett år gammal, men nästan ett år gammal här är ingen jag inget battlepass eller någonting så, så här är ibland första gången jag spelar spelet <laughs> Om ni vill se den här videon själva så heter videon Fortnite suger och den fick faktiskt så många visningar 1407 visningar har den där, men eh, Om ni vill gå in och kika på den, jag men jag kommer länka den i beskrivningen också såklart, så självklart uh, Jävlar, den stött Jävlar var det laggar eh, Vad är det som händer? Vad är det som händer? Alltså det vi fight direkt alltså! Han får ju in jättemånga träffar på mig. Aj. Men alltså kan du dö eller? Nej han dör inte. Och så jag springer vill. jag iväg! Där finns någonting. Jag vet inte om den hjälpte något. En fireplace, jag fått ingenting. Jag <laughs> Nej! Och så kommer han med vapen. Ja, vi tar paus och testar igen då. Alltså, jag undrar dig, verkligen var, hur man egentligen spelar upp det, för jag förstår Absolut ingenting Jag förstår oh, absolut ingenting Men alltså kolla lite liten jag ser ut, det här är inte ens ett år sedan! Seriöst! Och, Vi och på. sen just nu ser ni jag knappt mitt hår, det. men jag har blått hår nu också måste, faktiskt Det är helt sant, för den här tiden hade jag inte screen så då såg man så faktiskt mitt hår jätteraktigt, jag spelar. Jag spelar. det, gör de det. där SMG, den är ju så dålig Ja, ganska rakt Ganska... De jag jag flyger ju hejvilt, är du okej? Okay? Det känns alldeles för barnsligt för min del, men jag vet inte, jag ska... Det känns för barnsligt för typ när alla andra också del Det vet jag inte Nu snackar jag lite skit också att tydligen. Finnas lite tydligen Men kan jag landa snabbare än såhär eller? <laughs> alltså, där, jag fattar inte hur ja, man landar här, att... <laughs> Jag får ju anta att det är bara jag som gör fel Jag får anta att det är jag som gör fel? Ja det är du som gör fel Du får liksom dyka ner, inte hålla på sådär Just oj in. oj, det här är illa hörni. Uh, Smålaggigt kan vi... Smålaggigt, mm. det är laggigt. Jag vet inte, varför ska man... pack? Jävlar vad det laggar! Här? För jag har sett på streams och sånt att de gör det. Oh. Men jag har inte själv fattat varför. Shield potion. Vad konstigt den ser ut. Jag den var typ den. osynlig, alltså den hade ingen färg. Oj oh, jävlar! Och så en fucking fiende. Åh, oh, jag tar den just nästan. Kan jag använda? Och så Men för... så måste den jag... Ja. Alltså det här fucking spelet, jag fattar ingenting. Men för mig, dricker en shield alltså, person mitt i en fight, alltså va? Alltså, alltså, jag, vad? jag det spelet. Ni får gärna skriva en kommentar om hur man egentligen ska göra. Jag skriver, jag skriver en, en kommentar hur man egentligen gör, ja precis. Det hade behövts här, det märks. Och så sitter jag och dricker kaffe också. Men... Nu har jag julmust istället. Ja, för det här, ek, på ert fat, hoppa alltså, ska på, tid, ska, man på scen, ska man hoppa där det är garanterat är folk, alltså det verkar ju vara folk vart man hoppar. Ja, jo det är 100 personer ja. Ska man försöka flyga så långt bort som möjligt kanske? Ja, jag vet inte, vart ska du landa? Den där shield är jag drack, jag visste inte att det skulle Alltså ni, ni måste verkligen dra like på den här videon om ni vill se mer liknande videos. Oh, jävla jag fina det lampor de hade i buskarna. Så är det inte nu tror oh, jag. Oh, julgran! att ha. julgranen? Oh, Åh, gamla kartan. Är jag antar att det är vänta vad Tilted fanns inte ens? Va? Kartan. Ko nej! Tilted Towers finns inte ens, va? Vilken säsong är det här? Det måste ju vara säsong 2 eller 3, känner jag Tomato Town Anarchy Acres Alltså Risky fanns inte Moisty Mire. Alltså vad? Flash Factory and Grow Snooby fanns inte Young fanns inte Det här... Äh, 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 gravplatsen fanns inte, jag kommer inte ihåg vad den heter Vikingaby fanns inte, det vet du alltså... Puller Peek, alltså... Är... Paradise Palms allting om, om är borta en liksom, kartan såg jättetum ut Jag kommer inte ens ihåg, Dusty ja, Devo. nu är det Dusty Devo Det är sjukt hur kartan har på, inte ens ett ja, år man. Ja, man kan Det är ganska och, spännande egentligen det är ganska nice. Här är lite bandage bara vi... Okej, okay, jag måste röra mig lite hitåt då Alltså jag springer runt utan vapen, hur kan jag inte hitta något vapen? Det kanske men, var svårare att hitta vapen det eh, när det var såhär få städer också, jag vet inte. Alltså jag förstår inte ens vad mitt inventory är. Det är 12 styckna träbitar, två betonggrejer. Tolv i trä, ja det är jävligt eh, bra. Ammo. Shield potion. <laughs> alltså jag tror jag ärligt talat kan säga att jag blivit bättre på spelet sen jag, alltså sen det här. Jag, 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 jag har blivit bättre. Jag är på det här spelet just alltså. nu. Men jag är ju det också så. Oh, ja, är du är super på det. Oh revolvern! just tackar vi inte nej till Just det, den fanns ju faktiskt på den här tiden. Fast den var inte riktigt, de har ju ändrat ja, revolvern va? Visst är det precis. så? Jag tror Då det Då har vi iallafall ett vapen, så nu har vi lite större chans över det va? Ja, du har ett vapen, grattis! Du borde du haft direkt när du landade i princip Och du kan ju dricka dina shield pouches. du har sex stycken, vad oh. fan? En Burst Nu jäklar, fick vi ett assault uh, Rifle här Behöver inte det är två det här stycken nu? Burst assault <laughs> på den här tiden har jag inte bindat mina keys heller F1, F2, F3, jo, F4, F5 Inte så konstigt när det är typ första gången jag spelar det Alltså fan vad blek äh, jag ser ut i webcamen var... Ja men det typ Facecamen, det är ju de, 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 de jag var studielamporna de lyser så jävla starkt så property. att Det blir bra. Är man svensk ja, och blek är. som mig så blir man jätteblek yeah. i facecamen Det är 59 personen. Jag ser faktiskt lite mörkare ut i 57 nu I gamla uh, Och nu när, när jag testat på någon så verkar det ju gå lite bättre men, ju längre jag är det, ju är... mer betyder det att fienden har tag på också, vapen och sånt Ja, det är ju sant Alltså ni ser mitt liv där nere, över... Nej inte shotgun Över mitt liv, så ser man... Varför eh... tog jag inte pumpen? Någon sån här armour Det ser ut som Ja, det är din shield pucko! Kanske större chans att va Alltså, jag, det, jag, jag kommer inte ens ihåg att jag var så här dålig på det här spelet ja, ja, ja. Seb Oh, Seb Machine Gun det kunde man? Är den bättre än, ja. än revolvern? Jag, jag vet inte Nice Jag får för mig, som inte kan eh, sikta Ska man ha så mycket vapen verkligen? Bandage? Kan jag bara fylla på bandaget? Ja det kunde jag <laughs> Wow! Jag kunde det! det Shit vad cool jag det är. Det är! Jag lärde mig någonting nice. alltså, det, här ja, det här är ju nästan pinsamt jag jag att visa jag, jag borde typ ta ner den här videon och bara Nej, ni får inte se det här för jag var alldeles för dålig på det spelet det ser ut att vara jättelaggigt i inspelningen Ja det är laget. jag var, vet det, inte varför är det för? Ska jag testa eh, options... Gör det där mitt i videon också Minim. Nice! 60 fps, ja jag tror, jag tror faktiskt att det där hjälpte, jag har för mig att det faktiskt var så Jag vet inte vad det betyder Alltså, det här är ju sjukt hörni Det var inte det en jättespännande hela. video, Jäkbar men jag förväntade det. mig inte att det skulle vara det heller Jaha, det där plockade automatiskt, eller flög det iväg? Jag vet inte <laughs> Va? Att uh, Jävlar vad.. Alltså jag springer bara det runt, det kommer inte var ens var någon där, fiender! Kanske. Det är 32 pers kvar uh, på matchen men, och men, jag alltså, har jag inte jag träffat på någon den Det är en A ta den istället! Ta den! Bra! Du kommer att föredra den i framtiden, men, alltså, det, det kan är... jag lova mm, Jag tror den här är skönare va? Är ja, bra! Lättare. Det känns inte li lika allvarligt som PubG Inte lika allvarligt, det beror på hur man definierar det Jag vet inte om det där var mot mig eller vad det var Var det någon som sköt oss? Alltså? Alltså. Man hör inte in-game ljudet så mycket det känns som... alltså, Jag har säkert dragit ner det mycket Ooh, Jag har en känsla av att det här åt är ganska bra Ja, det är det. <laughs> Men den är jävligt svår att träffa med Oh, slurp Alltså drick dina sheels! Jag har fortfarande inte druckit dem vad är det för något då? Alltså, drick inte slurpjuicen istället Kasta, Birsted eller Bandagen, Vad fan? Alltså vad... Ba... gör Det stod att Det var här är ju pinsamt dåligt, det är pinsamt alltså Fan jag ville lägga mig i och högtorn och bara Jag vill lägga vad skulle jag gå och lägga mig i sängen eller va? Det hade varit så coolt Alltså gud vad fegt jag spelar, det, det märks verkligen på hela min spelstil jag Att jag är extremt det är. Jag slängde så jag, jag har 6 styckna Shield Potions för en slurp! Kom igen nu, upp för backen Jag, åh. jag kunde bara ha druckit slurpen annars, så ta Shield sen igen Alltså snacka om att jag inte har någon som helst game sense i det här spelet För ett år sedan Alltså jag ser ju... Vad var det där? Där kommer jag droppa också Vad är det här? Ja det fattar inte jag det är Någon som har dött här eller? Jag tror att det är någon av... <laughs> alltså skämskudden fram snabbt alltså. Jag tycker att det verkar lite läskigt Jag har ingen aning om vad det där var Droppen kommer väl fastna i trädet vad så alltså, alltså, springer jag därifrån jag när jag har en jag gratis har... dropp? Det verkar inte som att jag kan trycka på någonting alltså, eller så <laughs> heller Jag tänker att det är någon som har dött där men Nej det är ingen som har dött där, det är en dropp som, som är på väg ner. Du kunde ha tittat ja, men... lite upp i luften så hade det är du sett är ju den. Du har ju spelat Pubg här, du borde vetat att om att det finns drops. Aha, hittade en liten kista, sten. Och så plockar jag upp ja, grejerna då. här. Hör ni? Kommer det något? Läskigt. Och så jävla fjärilarna, de lurar mig alltid fortfarande Alltså jag ser så jävla koncentrerad ut bara! Jag kommer ja. ihåg att jag var skit... Åh, oh, där är han ju! Där hade han! Där hade han! Ja, lycka till! Så var jävla vapen. Nej! Han var jättelåg Vad fan var det där då? <laughs> fan, jag tänkte inte på att mina grejer <laughs> Tänkte du där grejer va? Alltså jag fattar ingenting av det här spelet. <laughs> oh, på den där så tiden ingenting. så slurpen upp både hoppet och skiden. det kommer jag inte ens ihåg. Tack så, så, jag så mycket för att ni har på den här videon, vill ni se mer Fortnite så kanske jag blir lite bättre <laughs> nästa gång. Så får ni jättegärna. Ja, att... Kanske lite bättre nästa gång. Jag blev bättre nästa gång kan jag meddela. Eller kanske inte nästa gång, men jag har blivit bättre än nu i alla fall. ni? tyckte ni att det här var kul? Nu ska jag säga också. Oh, ser ni min coola, vänta, Bakgrund också. Hejdå, Fader. Vänta, vänta, det blir så. Klapp, klapp. Klapp på Darf. Klapp på Darf. <laughs> Hörni, tyckte den här videon var rolig, tycker jag att ni ska tumma upp den. Jag tycker att ni ska kommentera. Och prenumerera på min kanal såklart. Om ni vill se mer reagerar reagera-videos. Jag har inte gjort det tidigare. Så att eh, jag tror det kan bli kul, om ni vill se det. Har det gött nu, så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Hej då!